Vi är här för att lansera Svenska Rugbyförbundets nya akademiprogram. Så hittills har det gått väldigt bra. Syftet med akademin är att vi vill bygga ett hållbart elitprogram mot seniorlandslaget. Så vi har gått igenom en uttagningsprocess och har tagit ut en trupp med 14 så kallade kärnspelare och 13 spelare som kommer att vara på en skuggprogram. De kärnspelarna kommer att få en mer fokuserad stöd med deras fysisk, taktisk och teknisk utveckling. Och de som är samtidigt inom akademin men på den här skuggprogram ska följa en mer generellt program än så länge. Programmet kommer att fortsätta under de närmaste 3 år med den här gruppen. Och vi kommer att ta fler in till programmet nästa år i åldersgrupp. De som föddes 1996. Här på Bosön har vi 2 killar från Munster Rugby med oss som är vår samarbetspartners. Vi har Keith Murphy som är en tränare och utvecklingsansvarig för Munster Rugby. Och har vi Colin McMahon som är Munster Rugby Elite Player Development Officer och akademitränare. Så det är väldigt bra att ha dem med för att få dem spetskunskap och erfarenhet att de kan dela med sig. Vi kommer att vara här en dag till och fokus under dagarna har varit främst tekniskt men även fysiskt också att spelarna ska börja på ett program som vi ska bevaka och de ska rapportera tillbaks. Målet är att vi vill skapa djup i varje position mot A-landslaget på sikt och att vi vill börja förberedelsprocessen med de spelarna som vi känner kan nå dit ganska snart. Så vi vill börja den processen redan nu. I framtiden, vi hoppas att akademin kommer att vara ett byggsten i vårt elitspelare pathway och att det nya talangutvecklingsprogrammet är steget innan. Och även innan dess har vi såklart stora satsningar inom Svenska Rugbyförbundet för att växa rugbyn genom Get Into Rugby och andra program som vi kommer att prata mycket mer om under kommande månaderna och särskilt in mot 2014 när Svenska Rugbyförbundet ska lansera deras nya strategiska plan. Så det är väldigt spännande tid för Elite Rugby och det känns fantastiskt bra att vi har fått chans att börja och även har 2 erfarna killar från Munster Rugby med att hjälpa till.